superbra. Hej, det här är Miranda från framtiden. För några veckor sedan så frågade jag er om ni ville ha en video på när jag testade de här porstripsen. Och jag hade helt glömt bort att jag hade spelat in den videon. Så den är någon vecka gammal eller så. Så bryr er inte om vad jag säger om att jag har frågat er i min förra video om ni ville ha videon. Men hoppas ni tycker om videon. Fortsätt kolla. I min förra video så frågade jag er ifall ni var intresserade av att se när jag testade de här porstripsen i en video som jag visade i min förra haul. Och ni var jättetaggade på det. Jag är också jättetaggad på att se om de här fungerar. Och de vi ska testa idag är Biores Charcoal Deep Cleansing Pore Strips. Vet inte riktigt hur man uttalar namnet, men det spelar inte så stor roll. Det står i alla fall att de här ska instantly unclog pores by removing dirt, oil and blackheads. Det låter jättebra tycker jag. Jag har väldigt stora porer som gärna samlar på sig väldigt mycket smuts. Jag får lätt svarta pormaskar. Jag har inte oljig hy, men jag har en kombinationshy och jag får väldigt lätt svarta pormaskar och finnar och sådär. Så jag tänkte att det här kunde vara väldigt effektivt för mig om de fungerar. Och det är det vi ska testa idag. Huvudingrediensen i de här är ju kol då. Och det tyckte jag var väldigt intressant. Jag har som sagt läst på mycket recept som man kan göra hemma genom att köpa aktiverad kol på apoteket. Och sen göra en sån här slags mask. Men det är ganska dyrt. Och ja, jag tänkte de här är redan färdiga för mig att använda. Så yes, jag är jättetaggad på att se om de här fungerar. Så jag tänker att jag zoomar in lite grann. Sen så ska jag ta en varm handduk och bara öppna upp porerna lite grann. Och sen så tänkte jag att vi ska läsa instruktionerna och se hur det går. Det står att man ska applicera rikligt med vatten på näsan för att annars så fäster den inte. Så jag tänker att jag ska trycka lite med vatten först. Och här har vi den lilla masken. Ja, det står helt enkelt bara att man ska trycka fast den. Sen ska den sitta på i 10-15 minuter. Och sen när den har stenat lite likt papier-maché, då så ska man dra bort den. Så här ser den ut. Och så ska man bara dra bort den här lilla plastfilmen och så på näsan. Okej. Okay. Har jag satt den fel? Har jag satt den upp och ner? Jag försöker fästa den väldigt tight också för att den verkligen ska få med allting. Så där, nu är näsremsan på och jag ska fortsätta att trycka lite så här bara så att jag ser att den verkligen sitter åt. Och sen så kommer jag komma tillbaks om 10-15 minuter. Jag sitter nog i 15 minuter för att få full effekt. Tills den har stelnat och sen kommer jag tillbaks så drar vi bort den. Okej, nu är jag tillbaks och den har torkat. Den har varit lite så här att den har lossnat på vissa ställen. Eller precis här uppe bara. Så jag behövde gå och trycka fast den lite grann. Men jag hoppas inte att det gör någonting. Jag hoppas att det har funkat bra ändå. Jag tänker att jag ska zooma in ännu mer. Så att vi får de här riktigt close-up-bilderna. Så ni som är känsliga mot sånt här så kanske ni inte borde titta på den här videon. Men jag tycker att sånt här är jättesatisfying. Den är väldigt, väldigt stel. Jag har lite svårt att och röra näsan. Men nu zoomar vi in och så testar vi att dra av det här. Så där, nu har jag dratt loss den och alltså jag vågar inte ta på den för mycket ifall jag torkar bort någonting. Jag ser ju definitivt att den har dratt loss från den. Jag vet inte hur pass mycket det syns på kameran bara. Men om ni ser de där små vita prickarna, allt det där är ju liksom pormaskar. Och min näsa ser väldigt liksom smooth ut och ren, måste jag säga. Som ni ser här runt näsan, precis här har jag väldigt stora porer. Som smink väldigt, lägger sig väldigt fult i och allt sånt där. Och min näsa brukar ha mycket svarta porer. Det känns ändå väldigt rent måste jag säga. Så nu har jag tittat lite närmare så här i spegeln och sånt där. För att verkligen kolla hur det ser ut. Och alltså ska jag vara helt ärlig så jag tycker faktiskt att den har dratt mycket. Det har den gjort.
Jag tror att den kommer funka ännu bättre ifall jag duschar först så att porerna är väldigt, väldigt öppna och huden är väldigt fuktig. För då tror jag att den kommer fästa mycket bättre och den kommer kunna verkligen få tag i allt smuts och bara kunna dra bort sen. Men jag ser att den har fungerat. Jag ser dock fortfarande lite svarta pormaskar. Men jag tror faktiskt att det kan ha med det att göra. Att jag inte hade blött näsan tillräckligt mycket. Men jag är faktiskt glatt överraskad. Jag tycker ändå att de här fungerar. Så om vi ska sammanfatta de här lite nu då. Så tycker jag, de kostar 75 kronor tror jag. Eller 79 kronor eller något sånt här. För 6 stycken. Det låter som ganska mycket pengar. Och om man kan göra detta själv billigare, så är det skitbra. Men vad mina tidigare erfarenheter, när jag har testat att göra såna här poolstrips hemma, så blir det nästan aldrig bra, eller det fungerar nästan aldrig. För att det går liksom inte att få en så hård konsistens på själva poolstripsen så att man kan liksom dra bort allting. Utan det blir oftast mer som en mask som man får skölja bort, och det har inte riktigt samma effekt. Så att jag tyckte faktiskt om de här, jag tycker att de funkar. Men det här är definitivt någonting som jag kommer fortsätta använda. Och ja, de är faktiskt Miranda approved. Och det var allting för min video idag. Om ni tyckte att de var kul att kolla på och ni vill ha liknande såna här videos när jag testar olika hudvårdsprodukter, sminkprodukter, crazy saker, så klicka på tummen upp och kommentera nedanför förslag på vad ni vill att jag testar för någonting. Jag älskar att göra sånt här. Jag tycker det är skitkul att testa en massa nya sminkprodukter. Ni får en fortsatt fin dag. Jag älskar er supermycket. Sen som vanligt får ni absolut inte glömma att ta hand om varandra och pussa på dem ni tycker om. Så ses vi i nästa video. Hejdå! 'Cause you and I